Vad är det som händer? Jag vet inte. Vad vill du? Jag har äntligen fått tag på dig. Släpp. Du har en del att förklara för mig. Vad är det du heter? Ska du skita i? Nu vet jag vem du är. Eller skulle jag akta mig från honom? Vad håller ni på med för något? Ja, han var väl lite arg på mig. Vi märkte det. Det är för att jag säger vissa sanningar som inte han gillar. Nästa gång. Rapporten någonstans? Jag har ingen rapport. Du har ingen? Nähä. Varför inte det då? Jag kan inte hitta den. Den fanns inte i din lägenhet. Nej, men när kom du på det då? Vad har du gjort sedan dess? Jag träffar Niklas. Ja, du har träffat Niklas. Ja, men vad bra. Jag har ju suttit där och väntat på dig. Det är inte speciellt varmt här inne heller som du märker. Nej, det märker jag inte. Nej, just det. Förlåt. Jag glömde det. Du märker ju ingenting. Du är ett spöke. Jag är inget spöke. Jag sitter ju här inne och fryser ihjäl, fattar du väl? Kan du säga så? Vad jag har gjort dig för någonting? Jag är inte förbannad. Jag är inte det. Tror du det känns för mig att sitta här inne? Va? Var ska du gå? Men vänta, gå inte. Snälla. Det var inte meningen att bli arg. Det var inte det. Förlåt, Anna. Mediterar lite bara. Mediterar? Hör du, Viktor? Det är en sak som jag kräver av min omgivning. Och det är respekt. Jag tycker inte jag får det. Tänker jag sänka termostaten. Goodbye. Både farmor och farfar sa alltid att de redan hade levt sitt liv. Men förstår du, precis som det inte fanns någonting kvar. Och sen så sa de att om man ändå ska dö så hoppas jag att det blir jag först. Och sen så dog farfar först då. Farmor skulle bara veta att det fortsätter. Tror du
Undrar om folk tror att det är jag som har mördat dem. De. Er. Vad synd att vi aldrig träffades innan allt det här. Innan jag dog och så. Tror du vi hade träffats om inte det hade hänt? Men sen då? När jag åker upp dit, vad gör du då? Blir väl det vanliga? Det vanliga, vad är det? Vanliga saker. Som vad då? Gå i plugget. Mäcka med bilen. Men någonsin får tillbaka den. Följ med mig istället.